Start! Ett. Två. Kör! Då har starten gått i kvällens ponylopp kategori B. Vi har haft en liten markförlust för nummer två, Frans 4. Snabbast och till ledningen har vi nummer 3, Micella. Som andra nummer 1, Kattedals Doris. Tredje häst då är nummer 2, Frans 4. Sedan har vi en lucka ner till nummer 4, Kaskador och nummer 5, Åker. Sedan har vi en liten bit ner innan vi hittar nummer 6, Lolita Dar. Där har också nummer 7, Pannkakan. Har vi galopp i ledningen från nummer 3, Micella. Då är det nummer 2, Frans 4 som är på väg över och tar ledningen. Har nu på sin utsida nummer 1, Kattedals Doris. Som tredje har vi nummer 4, Kaskader. Men det är nummer 2, Frans 4 med Agnes Karlsson som leder. Har längden till godo på nummer 1, Kattedals Doris. Ute i spåren som tredje har vi nummer 4, Kaskader. Med i spåren också nummer 8, Ljungens Tindra. Som fjärde häst har vi nummer 5, Åker, som på sin utsida har... Diskvalificerad nummer 7, Pannkakan och Julia Jakobsson. Men alltjämt leder hon Agnes med sin nummer 2, Frans 4. Har på utsidan nummer 4, Kaskador. Ut i tredje spår nummer 8, Ljungens Tindra. Då är det nummer 4, Kaskador som övertar ledningen. På sin utsida nummer 8, Ljungens Tindra. Som tredje då nummer 2, Frans 4. Längre ner hittar vi nummer 3, Micella. Som med sin rygg har nummer 5, Åker. Men där framme är det nummer 4, Kaskader och nummer 8, Ljungens Tindra. Har några längder ner till nummer 2, Frans 4. Utvändigt om den är Micella. Då har vi en ny ledare och det är nu nummer 8, Ljungens Tindra, som har kört sig till ledningen. Har skaffat sig någon längd till nummer 4, Kaskader. Det är dags för upplopp. Nummer 8, Ljungens Tindra, är det så många på där fram i ledningen och har skaffat sig flera längder till de övriga. Upploppet kvar. Nummer 8, Ljungens Tindra med Kajsa Lindsjö är det som leder. Har en klar ledning före de andra. Knappa 100 meter hem till mål nu. Det kommer att sluta med seger för Ljungens Tindra. I sulken har vi Kajsa Lindsjö.